kamu tu karo apa? Cavalli studio qui. Che configurazione ha qua? Du har den med en stjärna med en motor som är liksom fram. X. X, ja. Mitten är sånt mullar och så fast. Okej. Jag husker inte helt vad det hette. Du har två motorer du kan sätta dig upp på. Plus och X är väl det du har som alternativ? Ja, det är helt bra. Ja, okej. Är det orienteringen som går i ball eller? Jag tror att man trycker på skrå. Ja. Tjena. Det är batterier du har haft en stund, va? Är det 4S som är snopa i lag? Ja. Mm. Ja. Jag försökte att lägga ut det där nitroutstyret mitt. Startutstyr och pumpa, glödare och sånt. Men jag angrar. Det är sådana ting som är käckt att ha liggande och du vet aldrig vad du får in i huset. Det är så dyrt att köpa in igen. Jag räknar lite grann bara på det där som jag har liggande hemma. Om jag skulle köpa det idag så är det två lappar. Så får du kanske 500-600 kronor för det. Så är det bara dumt. Ja, otroligt fin i luften då. Hexakopter, det är stödiga saker alltså. Nu har du blivit varm i tröjor. Nej, det är samma här. Jag tror inte jag tör mig på något 3D idag. Den här verkar bara läcker och flyt. Ja. Vet du kan väja med Ready to Fly? Jag kan tänka mig batterier runt 600 gram. 5 minutes. Du tog det där dronekurs och allt det där grejerna du? Hey. Ja. Ja. Det är inte så dumt. Det kan ju hända att de dukar upp här ute och... Har du papirer? Ja. Då, jag har det. Jag har det på telefon, jag som NLF-medlem. Ja. Där ligger licensen. För allt över 2 kilo. Beviset på att jag är NLF-medlem. Ja, jag är ute. Ja. Ja. Alltså så det har blivit nu så är det grejt att ha dokumentation i orden. Och... Alla som inte är NLF-medlem måste ju fly i henhåll till det så... Open kategori kallar de det. Ja. Och då måste du förhålla dig till höjdebegränsningarna på 120 meter och avståndsregler till befolkning och hus och hem. Men som NLF-medlem, och det är ju bägge med, så står man fritt till att välja hur man ska fly, hvis man har vurderat att vara en säker plats. Man kan fly en upp till 300 meter, tror du det var? Jag huskar inte helt, men alltså, den höjdebegränsningen är vecka, och sånt som nu, så har man lovt oss att fly när det är folk på sidan av oss, för exempel. Kravet är väl, hvis du flyr droner och sånt, så ska du ha spottat om du flyr FPV. Ja då. Men egentligen så ska det vara en som följer med på dig kun, och det gör ju inte någon här då. Det är så, bara säga. Ja då. Men sånt, det är ju ingen som kan ta oss på det, men också följer med. Men det har ju med säkerhet att göra. Så då kommer det gåarna, och kanske du ser för exempel. Så. Så jag vill nog säga att NLF-medlemskap i dessa dagar måste vara en stor fördel.
brukar gå på rabatter. Ja, alltså med... Jo, det är väl det, tror jag. Du ska inte handla mycket på Elefant i löpet av ett år, för du har över 1000 kronor alltså i rabatt. 10 000, ja. Jag vill tro att du är över den, själv om du importerar en del. Jag är i alla fall det, hvert år. Nej, alltså... Det har ju lite med att jag smäckar i alla fall en gång i året till på en lite större modell. Och testar och sånt. Nu får ju jag lite rabatter när jag kör artiklarna på dem, det gör jag ju. Men det blir ju registrerat som köp som en F-medlem, men jag nyttjar sig gott av akkurat den rabatten. Ja, det är väl 2 år sedan jag var en F-medlem att jag inte har känt in själva kontingenten på rabatten. Men det är nog inte det så är det viktigaste formålet då. Men jag köper nog in på alla år. Ja. Sånt sett så känner jag det över. Ja, du har, det är ju i Norge det där RC-pro och LFN. Du får rabatter på som en LF-medlem. Ja. Det andra är ju den försäkringsbiten. Ja, det var ju den jag var intresserad av. Ja. Och nu är det ju så att du ska ju ha en försäkring som täcker upp det rätt över 9 miljoner. Ja. Som STK eller kan det vara? Ja, stämmer. Ja, det är väl var det 9,3 eller 9,0. Jag huskar inte. Ja. Inte sant. Men tingen är i alla fall det att folk som inte är medlem och som går på inboförsäkringen sin kan inte ta det som en självfölja att den har ett så högt tak. De flesta av de inboförsäkringarna ligger runt 3-5 miljoner. Så du måste förhandla det fram och det är inte alla som tillbyr det. Jag tror det är If och Gjensidige som har tillpassat sig. Jag har inte helt tråden idag. Jag ser det. Det är en del som kvir sig akkurat det med NLF-medlemskap. Och jag tror det går på 2 ting. Det ena är att de må ha en klubbtillhörighet. Och det andra är så här flybeviset som de må ha på allt över 2 kilo. Det är lite riktigt. Det har med att de kanske är lite ny och kvir sig till att ta ett sånt certifikat.